아이고, 걱정. Det slår alla år ihop. Med en poäng. Första åket. Kanada tyckte jag var lite bättre. Sanslöst alltså. Och de jävla brädåkarna får man ju vänta på. Alltid. Jag vet inte vad det är. De tar för stora svängar tror jag. Ja. Så de åker nästan upp för istället för nerför. Mikko, vad är du? Där på benen bara, Mikko. Matt? Ja. Hej. Hej, går jättebra här. Ja. Lovely day today. Är du fortfarande slut? Är du stack? Är du stasfullt? Det var det jag tyckte. I hela ditt liv. Det var så jävla bra. Ja, vad säger du Matte? Har du åkt i bättre snö än där? En kort repa. I want the sun to melt it down. Okay. Fortsätt. Det här är lite så här gunta, fast det är snoren som ska hänga också. Ja, det var jag. Så här ser det ut. Det blåser. Det är storm. Och vi har haft ett underbart åk. I en sal av snö. Vad ska vi göra för något? Ja, vi ska åka köket. Det är jättekul. Jag väntar jättelänge på det här. Japanskt köttkött. Ja, det är till Micke. Jag är inte programledare nu. Micke, vart ska vi? Matta har tyvärr sovit dåligt. Jag får be om ursäkt. Vi ska åka upp för kälken. Och det var ju soligt och fint väder, ser jag. Som vanligt kommer det 50 centimeter. Kanten här är ju inte lika hög som kasten på andra sidan. Jag åker nu bara minst 2 meter pudel, annars får det vara. Ja, typ. Det är shots i varje säng. Kommer Mattisson. Vårt lilla hotell. Så ser det ut. Yeah.
nice. Nations, fight the man. Han bara försvann. Vad bor vi på, Matte? Här var vi och drack igår. Och där drack, nere drack vi sukiyaki. Det går ett berg. Sjö är ända närmast här.